Hej, jag heter Björn Lindgren och jag är språkrör för Grön Ungdom. Ämnet för dagens videoblogg är såklart Ekots avslöjande idag om att Sverige håller på att hjälpa Saudiarabien att bygga vapenfabriker. Den svenska myndigheten Totalförsvarets forskningsinstitut, FOI, har enligt Ekot bildat ett företag som ska ha hand om det här. Och det har man gjort för att, enligt dem, för att regeringen ska slippa ta beslut i den här frågan. För att det är så känsligt, för att man inte vill stå för det man faktiskt orsakar. Jag ska kommentera några av de kommentarerna från politiker som har kommit fram idag. Vi kan börja med Jan Björklund. Han säger så här: jag fick reda på detta genom att lyssna på radion i morse. Så jag kan för lite om just det här som nu har berättats, säger han. Och visst, jag har en förståelse för att man som politiker, även om man är ansvarig för frågorna, inte alltid kan ha full koll på allting. Men det här är en väldigt stor affär och väldigt känslig affär. Jan Björklund är vice statsminister. Borde man inte kunna kräva att han ska ha koll på en sån här fråga? Antingen så är det han som inte sköter sitt jobb, eller så är det till exempel Moderaterna som har undanhållit den här informationen från honom och de andra småpartierna i alliansen. Oavsett hur det är, så är det jäkligt illa. Sen så kan vi gå vidare och kolla på vad försvarsminister Sten Tolgfors sa. Som för övrigt Miljöpartiets Gustav Fridolin anmälde till konstitutionsutskottet tidigare idag, vilket var bra. Han säger så här till Rapport: jag kan inte helt bekräfta den bild som ges i media idag. Och det här framstår ju för mig i alla fall verkligen som ett uttalande med syftet att vilseleda. Jag kan inte helt bekräfta. Det kan betyda att han tycker att 95% av det som sägs i media är sant, men han kan inte helt bekräfta det som sägs. Så det här citatet säger egentligen ingenting. Han säger dessutom att regeringen har inte beslutat eller förmyndigat någonting som ligger utanför det som beskrivs i avtalet från 2005. Okej, så bara man har gjort allting enligt avtalet så är man helt fri från skuld. Det här med moral, etik, det ska man inte ta hänsyn till. Eller? Dessutom är det så att det här avtalet från 2005 som den socialdemokratiska regeringen då ingick, det var ett ramavtal som beskrev i stora drag hur samarbetet mellan Saudiarabien och Sverige skulle gå till. Och det gick inte in på sådana detaljer som det här vapenfabriksprojektet. Men han försöker att säga att ja, det här är helt i linje med vad man bestämde då. Alltså är vi fria från skuld. Eller? En annan person som kommenterar grejer här är MUFs ordförande Erik Bengtsbo. Han säger så här till Peter Nyheter, att, och det först var väldigt bra, att han tycker att Sverige inte ska sälja vapen till diktaturer. Bra så långt. Men sen så säger han samma sak som Carl Bildt har sagt tidigare under dagen. Att han säger så här: har två stater ingått ett avtal emellan, så tror jag att man behöver kunna lita på att stater också fullföljer det. För det första är det intressant att han pratar om stater i allmänhet bara på en principiell nivå. Inte Sverige som säljer vapen och hjälper dem att bygga vapen i Saudiarabien, en av världens mest förtryckande diktaturer. Och dessutom så kan man verkligen fråga sig vad som egentligen är värst för Sveriges anseende. Om man nu bara ska tänka på hur Sveriges bild av världen påverkas av det här. Och inte bry sig om hur demokratirörelsen i Saudiarabien drabbas av att vi beväpnar deras förtryckare. Men om vi ser där. Okej, antingen så kommer folk, ett här, se att Sverige i ett undantagsfall mot en extrem diktatur avbröt ett avtal om att leverera vapen. Eller, två, så visar vi för världen att vi har inga helst problem med att hjälpa en av världens värsta diktaturer att tillverka mycket mer vapen för att kunna utöva sitt förtryck ännu mer. Om jag frågar mina demokratikämpande vänner i Egypten, Tunisien, Libyen vad de tycker är värst att Sverige gör, så får de ett ganska klart svar på den frågan. Det sista jag ska säga är kommentera Urban Ahlin, Socialdemokraternas utrikespolitiska talesperson, som kommenterade. Han sa så här: regeringen hade möjlighet att avbryta samarbetet 2010, men valde ändå att fortsätta det. Och det här projektet sattes igång 2007, och det var under den borgerliga regeringens år. Och det här, det stämmer visserligen det han säger, verkar det som. Sen säger han så här:
Alla förstår att det här är saker som har skett under den borgerliga regeringens tid. Och där så försöker han vilseleda på precis samma sätt som Sten Tolgfors försöker göra och som Carl Bildt har gjort. För Moderaterna, de säger så här: nej, det här är inte i huvudsak vårt fel, för det var Socialdemokraterna som skrev det ursprungliga avtalet. Och sen säger sossarna: nej, det här är inte vårt fel, för det är Moderaterna som har fortsatt med det här avtalet. Jag skulle föreslå till både Moderaterna och Socialdemokraterna att göra upp med sitt mörka förflutna om att exportera vapen till varje pris. Sluta med det. Sluta med vapenexporten till Saudiarabien till att börja med. Alla diktaturer efter det. Och sluta med att avskaffa vapenexporten helt och hållet. Då skulle ni få cred av mig.